Ja, för alla som älskade Jägarna, som ju kom faktiskt för så länge sedan som för 22 år sedan, så kan ni nu se fram emot fortsättningen. Det är nämligen så att det kommer en tv-serie som har premiär faktiskt ikväll på C-more, som är en fortsättning kan man säga på Jägarna. Och en av de viktigaste personerna sitter ju förstås här, Rolf Lassgård. Välkommen hit. Tack så mycket. Du, det är ju lite alltid roligt att titta på hur var det då för länge sedan. Ja. Ska vi göra det först? Ja, men låt oss göra det. Vi ska alltså titta på Jägarna, Kjell Sundvalls långfilm som ju kom 1996. Titta, här ligger de. 5, 6, 7 stycken. Jävla tjuvskyttar. Ja, hur vet du att de är tjuvskyttna då? Ja, annars är det någon som har skrämt ihjäl dem som har dött här på fläcken. Och du rapporterar 7 stycken, va? Han vet om de inte har valt ut de 7 magraste och gjort det själva. Bengtsson. Knivspets. Skit i den, vi åker hem och skriver rapport nu. Ska vi inte se om vi kan säkra några spår? Vadå, det är någon gubbe som har börjat sig botten på frysboxen och åkt hit för att fylla på. Samerna, de kompenseras alltid med några bidrag. Kom nu. Ja, hur känns det att titta på det där? Jo, men alltså det där är ju någonting som jag har med mig som gör ju att det här blir extra roligt att återvända till. Det tog ju 16 år innan vi gjorde liksom film nummer 2. Ja, just det. Och nu har det gått 22 år sedan den första. Och det är ju det som gör det extra roligt att återvända till en karaktär. Därför att jag åldras lika mycket som han. Och det är otroligt och kul att träffas igen. Men du, berätta om din karaktär som så många lärde känna. Vem är han nu då? Ja, den han är nu... Alltså den här, han har lite deppigt just nu. Ja, alltså skillnaden är väl att... Men jag tror även det är något som finns kvar i honom. Den här unga polisen som vi såg här, det var ju en kille som hade bott i Stockholm ett antal år, född där uppe i Norrland. En man som liksom längtade efter sina rötter och bestämde sig för att flytta hem. Och så var det inte riktigt som det skulle där uppe och råkade ut för en massa tråkigheter. Och blev väldigt besviken. Exakt, och åkte därifrån. Mm. Och sen var han inte där uppe på 16 år och blev uppkommenderad och konfronterades med de här händelserna så han kunde förlika sig lite grann med det. Och den här gången så är det precis som du säger att han mår inte jättehundra, verkligen inte. Och har i stort sett åkt dit upp för att... gömma sig, nästan isolera sig och har skaffat sig en vacker hund som han är hans livskamrat helt enkelt och går det ute i skogen. Och varför? Det tänker jag inte säga. Nej, jag vet att du kommer att vara hemlighetsfull nu. Erik Bäckström kan vi säga att det i alla fall handlar om. Precis. Men du, för att det är ett slitsamt yrke, polisyrket och han är ju liksom, och han har det kvar i sig, eller hur? Ja, absolut. Det går liksom aldrig ur blodet det där. Jag tror att det råder en slags, det är en människa som har otroligt höga krav på sig själv och på sin omgivning när det gäller rättvisa. Det är en man som inte ser genom fingrarna med någonting. Han har ett rättspatos som ibland faktiskt kan... gränsa till en rättshaverist och har ju i de här filmerna då konfronterats otroligt starkt med sin familj. Jag menar, hans bror dog tack vare liksom den här motsättningen och det är ju han har ju en del av den skulden helt enkelt som han bär på. Men trots det så liksom väjer han inte för någonting. Du, vi har faktiskt, du får det verkar som inte säga i princip någonting, är det så? Säga någonting? Jo, det vad det handlar om. Jo, ja, naturligtvis. Ja, okay. Ja, den stora skillnaden tycker jag liksom, i det här, förutom det att det är väldigt lustfyllt att ge sig in i tv-seriens värld där du får liksom mer tid. Det är ju som att göra 3 långfilmer där du får tid att fördjupa karaktären på ett helt annat sätt. Va? Nej, men den här gången så har vi nog, vi har lämnat liksom de rutiga skjortornas värld. Ja, för det är det man minns. Ja, men precis. Och här har vi liksom förflyttat sig upp i liksom de
villakvarteren i medelklassen, övre medelklassen. Och konkret så har vi en fond av liksom, som Sverige är idag, där liksom klyftan mellan stad och land den ökar och ökat väldigt mycket under de senaste åren. Där ser man då en möjlighet att starta en gruvindustri som kan ge arbetstillfällen och en framtid för den här orten. Och det är det han kommer att börja arbeta tillsammans med de killarna till att börja med, till saker och ting inte riktigt är som vi ska. Vi har faktiskt ett klipp så vi kan bara få en liten smak av hur det ser ut. Ni ska få en försmak av den nya tv-serien här. Hallå Erik, går det? Du, kommer du ihåg Marcus Lindmark? Skulle sagt till. Ja, bara pulverkaffe. Ja, det har hänt en sak som du skulle kunna hjälpa med. Så här är det. Vi ligger just nu i en känslig förhandling med ett internationellt gruvbolag och har drabbats av en del skadegörelse av ett fåtal aktivister. Men polisen här verkar ha lite svårt att hantera situationen. Alltså, de sköt ju sönder hans bil med stålkulor. Visa han hotbreven. De har saboterat våra lastfordon. Spraya stoppa gruvan på fasaden en jävla massa gånger. Mm. Karin säger att du är en av Sveriges bästa polisutredare. Kan du ta en titt på den här, tror du? Jag? Nej. Erik, du jobbar ju ändå inte just nu. Och så vill jag ha det. Ja, man kan ju ana att han ändå ger sig in i någonting där. Men det här att få utveckla en karaktär, det blir ju mer och mer så med de här dramaserierna. Mm. Det måste ju som skådespelare vara väldigt roligt. Ja, men det är otroligt roligt att få göra det. Jag menar, jag kunde känna ibland i filmerna liksom, att man, alltså att när man ska ta hand om och göra verklighet av allt det som händer en karaktär, när man driver plotten så där. Så var det så mycket som hände än så att man gick omkring som en tryckkokare och det fanns ingenstans att få ut det här mer än kanske i någon liksom slagsmålscen eller någonting där liksom, man fick utlopp för det. Men här blir det på ett annat sätt. Du får ett större lugn och kunna göra det. Du är alldeles sugen då på att nu ska jag sätta mig ner och skriva själv? Jo, men skrivandet, det låter... Det jag får nosa på det, det är att jag får liksom möta människor som skriver. Och så får jag utifrån flera karaktärer liksom, se på det skrivna ordet och ge feedback. Men tålamodet att själv sitta och skriva, det har jag tyvärr inte. Du har ju varit otroligt både efterfrågad... och en man som Ove öppnade ju också nya dörrar internationellt. Vi har följt dig. Och det har liksom bara hänt saker hela tiden. Ja. Men jag tycker det var väldigt starkt gjort av dig att du bör bestämde. Nu måste jag vila för att få lusten tillbaka. Ja, det är något behov. Jag har ju gjort det någon gång förut. Och det har liksom inte... Det är så rätt att man associerar det där med att jag är på väg att gå in i väggen och sådana där. Men jag har ju liksom en social verklighet där jag liksom bor i en stad som gör att jämt när jag arbetar så är jag borta hemifrån. Gävle bor jag. Så att jag menar, det blir ju att det känns ganska automatiskt. Och det här hade jag tänkt göra egentligen för 2 år sedan, att ta en längre ledighet. Men då började ju Ove härja i USA och det var Oscars och allting och plötsligt var det dags för jägarna igen. Så att då sa jag att nej, men då gör jag det nu istället. Och så var det en stor härlig händelse i filmen eller i familjen då som att jag skulle bli morfar. Så att det ville jag vara med på. Det var bra tajmat. Vad har du gjort då när du... Ja, jag hade någon slags teori av att liksom, du vet, när man jobbar och har roligt så är det enda som är jobbigt med det är att tiden går så fort. Att tiden skulle gå långsammare, men det gjorde det ju inte. Liksom, utan, nej, men jag har gjort väldigt mycket vanliga saker. Jag har närt en dröm av att måla om mitt hus själv. Och det har jag gjort med hjälp av min son. Och det har varit liksom... Bara det är... Vi står på varsin steg och snackar. Ja, precis. Mm. Och denna varma sommar, liksom, färgen han torkade innan den kom på husväggen nästan. Men det var att få ett sånt resultat, det var en
otroligt... jag tror aldrig jag varit så full av självförtroende efter det var klart. Och sen har du härjat i köket. Har du inte provat att bli vegetarian? Ja, alltså jag har ju liksom... när man fick tid. Det är inte det att jag vill bli vegetarian, men jag sympatiserar till fullo med det här att liksom vi måste få ner vår köttkonsumtion. Mm. Och då var det ett sätt att nu när jag har tid så kan jag hitta ett sätt att förhålla mig till att laga vegetarisk mat och utan att det blir så stor apparat, att kunna få in det där i systemet. Det är svårt att bryta. Ja, men det jag menar det. Mm. Och liksom sojabiff, redan där har jag liksom fel ingång i det, va? Liksom, biff, då ser jag någonting annat för mig. Så att, jag har hittat lite grytor och pastarätter och det har varit kul. Det låter härligt, alltså, jag har ändå unnat dig det här. Ja. Du, den skillnaden att jobba utomlands som du har gjort och i Sverige, vad är den stora skillnaden skulle du säga? För du har ju varit verkligen med de stora skådespelarna. Ja, den stora skillnaden är ju alltså storleken. Att det är så oändligt. Alltså, ett helt filmteam i USA, det antalet som vi har i ett filmteam, hela teamet. Det är i stort sett de som flyttar bilarna i liksom en stor produktion. Alltså det är så oändligt mycket folk. Va? Men jag skulle vilja säga ändå att när i alla fall var det så med regissören Alexander Payne att liksom när du väl kom framför kameran så var det väldigt liknande. Liksom, man kände liksom att det var en familj liksom, där man fick komma in. Va? Och sen det positiva är att man, eftersom det finns mer pengar så finns det lite mer tid. Och så. Men det jag aldrig kommer glömma ändå, storleken gjorde ju att när vi var i Kanada och spelade in så bodde de där och de bodde där och man sågs aldrig mer än på jobbet. Va? Men filminspelningen slutade upp i Lofoten, detta underbara ställe på jorden där vi mönstrade på ett skepp där vi bodde i 6 dagar och så seglade det här skeppet på nätterna till en ny inspelningsplats och då, när vi vaknade låg det fankar och så gick vi ner i sminket så, och då liksom blev vi blev ett gäng liksom, precis som som är vår styrka här i Sverige liksom, att man kan bygga en teamkänsla, en vi-känsla och det som måste ändå påverka filmen. Ja, men visst. Det här att man är trygg helt enkelt med de här människorna. Exakt. Vem blev du mest kompis med där då? Utav skådespelaren så den jag talade mest med var jag pratade med Matt Damon, men en hel del av otroligt trevlig och har han har ju plussat dig väldigt mycket. Ja visst, och det var fantastiskt. Christoph Waltz var också en som jag hade mycket stort utbyte av och prata med, därför han är ju europé från början också, så att han har den här teaterbakgrunden och kommit in. Matt Damon har ju tyckt att du var så otroligt bra. Det har andra också tyckt en annan som Ove. Mm. Vad var det tror du han såg i din karaktär? Det är ganska, liksom, händer ju ganska lite eller långsamt. Det är väldigt svenskt, tänker jag. I Downsizing menar du? Ja. Nej, en man som Ove. Nej, men jag tror att... jag menar, Matt Damon är ju, förutom att han är liksom en fantastisk skådespelare, så är han ju liksom en otroligt seriös och spännande filmskapare. Han låg ju bakom, alltså som producent, den här Manchester by the Sea och sådär. Så det finns en otrolig kunskap kring vad olika sorters film är. Som man glömmer ibland när man ser honom i de här. I Jason Bourne till exempel, där liksom, och så. Utan det är... Jag tror att han ser en bra historia liksom, och att den slår an en klang. Det är ett långsammare tempo vad han har medverkat i. Ja, precis. Precis. Jag tänker också på hur du förhåller dig till att skiljas från de här människorna som du har kommit så nära. Det tänker jag ofta på. Jag tyckte alltid att det var så svårt när man var på läger och så skulle man sen skiljas. Ja. När man var på konferens och bott nära och ska man skilja. Jag har ju svårt med sånt. Men jag tänker det här när man jobbar så nära. Och sen går alla åt varsitt håll. Ja, det är liksom, vad säger Strindberg? Skiljas, råkas. Ja. Det är verkligen så. Nej, men det kan vara tufft. Det är någonting lite grann som man vänjer sig vid. Va? Men jag tycker det är tufft. Det skapar en slags abstinens
i alla lyckliga sammanhang så gör det i allra högsta grad. Hur blir man sen när man kommer hem då? Ja, man blir liksom orolig skulle jag vilja säga. Liksom det behövs en sån här transfertid. Ja, ja, exakt. För du lämnar en familj och går in i din nästa. Mm. Du, jag vet att det blev, vad jag förstod här, fick jag höra i mitt öra, ett kärt möte där ute. Ja, men jag blev så blåst igår så jag var på, det var så, all cred till programledarna som liksom lurade mig totalt när kära Erik Bäckströms hund kom. Mm, det var det du tänkte Nej, på. Nej, men vet du vad jag tänkte på faktiskt? Nej. Det var de två kamrater som du träffade här ute alldeles nyss. Hans Rosenfeldt. Ja, han bara träffa Micke. Ja, men precis. Han gjorde. Men jag tänkte när vi skulle ta in dem här så nej, men vad kul. Nej, men vad coolt. Ja. Nu blir jag blåst här också. Vad underbart. Men under tiden får du berätta vad blev du blåst på? Det måste jag höra. Nej, men det var alltså Bäckström har ju en hund. Ja. Som är någonting utöver det vanliga och jag har inte sett henne på ett år och så började vi pratade om USA-inspelningar och så sa de att du har jobbat med en rad betydelsefulla aktörer och så där, och vi har tagit hit den och så kommer den här hunden och hoppar upp i soffan och känner igen mig och liksom det var helt magiskt. Men det är ingen hund som jag har nu. Nej, men det utan går lika det är bra. Just vad har du för förhållande till Hans Rosenfeldt och Mikael Hjort? Jag träffade Micke Hjort först. Redan under Wallander-tiden så arbetade vi ihop med... Han skrev manus och det som jag sa här, han var liksom faktiskt en av de som började och sa vi ska utmana Wallander så får du sätta stopp. Mm. Och det arbetet faktiskt fortsatte innan vi hade gjort sista Wallander att vi satt oss ner och brainstormade en karaktär som heter Sebastian Bergman. Just det. Som ständ och det är ju den jag skulle misstänka att de är här och pratar om. Ja, vi ska höra. Men vet du, medan de blev lite överraskade där. Ja, okej. Vi håller på att micka på dem här ute. Ja. Vi tittar på ett litet klipp till från Jägarna som ju faktiskt har premiär ikväll. Ni ska få se en liten försmak här. Marcus Lindmark. Han är ju ganska populär här uppe. Vet ni om det finns några förutom aktivisterna då som inte är lika förtjusta i han? Nej, de är inte många. Ja, men kom igen nu. Karn äger ju 5 företag och över 100 anställda. Man tar sig inte dit utan skaffar sig någon form av fiende. Ja, du borde ju veta. Vet ni vad det här är för byggnad? Militärens gamla område. Ingen som använder det längre. Varför tror du det? Så att vägen rämnade vid vårfloden 2008. Ingen har varit där sedan dess. Ja, men någon kan ju ha varit där i alla fall. Den här bilden den är tagen för 2 år sedan. Och den här för bara några månader sedan. Sen den där lilla vita pricken där kan ju vara en parabol. Den finns inte på den här bilden som är tagen för flera år sedan. Det där är väl bara en reflex eller någonting. Dessutom så ligger ju det här området inte allt för långt ifrån den plats där Marcus Lindmark blev beskjuten. Det kan ju vara värt att undersöka. Vi ska titta på det. Ska tack för att du gjorde oss uppmärksamma på det där skjulet. Rickardsson, kollar upp det. Ja. Mm. Simor ikväll, premiär, Jägarna. Ja, nu fick vi inte se hur ni kramade om varandra. Nej. Vad har ni för relation till varandra? Rolf, ja, vad har lång relation. En ja. Riktigt lång relation. Ja. Det går verkligen tillbaka till... Vi träffades i med Wallander ganska tidigt. Ja. Och, hur tidigt då? Vad är det för år nu då? Fråga mig om årtiden går så fort. Ja. När kan det vara? Alltså, det början, var 2000... början på 2000-talet någon gång. Ja. Verkligen. Ja, och då ytterligare en sån där figur som ju alla förknippar dig med. Just det. Mm. Och som jag sa då så fick jag då, det var då jag fick liksom börja möta manusförfattare lite grann och liksom, det är en väldigt lyxig situation, man får läsa något och någon har skrivit om det så får man liksom, de vill att, att man ska klaga liksom. Ja, gjorde du det då? Ja, jag minns att klaga då. Nej, men jag menar det är lite liksom, få en feedback va? Och jag minns ju sa det vi ska utmana Wallander så får du liksom hålla i tyglarna, jag minns han älskade ju operamusik. Just det. Och
Och så skrev ni in slutet där att han liksom åkte med nedrevad ruta och lyssnade på Hepstars och Cadillac. Och det där, så här, det där kanske är lite för mycket, men det blev så. Det blev väldigt bra. Men gillar ni som skriver manus att skådespelarna är inne där och petar och grejer, eller vill man vara i, hålla dem borta? Nej, alltså det är ju så, i slutändan skådespelarna som ska göra. Det är ju väldigt bra om man är på samma sida. Alltså att man vet, att man är överens om vad det här är för någonting. Mm. Vad ska vi göra, varför gör vi det? Mm. Det blir ju mycket enklare för alla. Så att, med mina manus brukar ju skådespelarna komma in efter ett visst tag. Mm. Och så har vi en dialog om och vad och varför. Och ibland så kommer det bra idéer, ibland så får man säga nej, men jag tror att vi måste göra det här för att. Och, så att, nej, vi uppmanar till en dialog. För det började nämligen med att fråga Rolf, varför du kände ibland att när du gjorde film att du hade så mycket inom dig som du ville utveckla vidare, apropå vad jag tv-serie eller dramaserie, och varför du inte skriver själv, men du hade inget tålamod, sa du. Nej, jag har inte det där pillande tålamodet att sitta själv. Och det är de säkert väldigt glada för också, att de kan vara två och studsa med varandra. Och så vidare. Vi ska prata om ert samarbete, för det är ju naturligtvis en tillgång, men också en komplikation, tänker jag, om man, att man inte kan hålla en linje alltid som man vill, utan man måste ju samarbeta verkligen. Mm, absolut. Berätta om vad du såg i Rolf då, som Wallander. Rolf är en fantastisk skådespelare som kan göra så många olika saker. Så det som var roligt just med att ha en dynamisk process, jobba nära det, att man kan liksom pröva grejer och gå åt håll. Det finns ju lätt att när man ska skriva mycket material och det ska vara långa serier, så blir det ju lite så där, okej, det här är den karaktären. Men när man har en bra skådis, då kan man ju plötsligt börja utforska och gå åt andra håll. Och säkert när man har en bra dialog, då blir det ju grymt. Jag tänker som det är nästan som på teatern mer, att man i ett sånt arbete måste utveckla karaktären mycket mer. Det tur man har på teatern, det är att det är en del av arbetsprocessen. Medan i filmen så är man väldigt nära inspelning. Så tiden för att göra det är inte lika stor, och därför är det roligt att komma in i ett tidigare skede, därför att man kan packa mer saker i ryggsäcken när det väl liksom åker, när man väl åker sen. Jag tycker det är intressant att det är också så att i ett litet land med några få skådespelare, hur får man, du har ju varit olika snutar i olika filmer. Ja. Det gäller ju att få med sig publiken, som, för ibland när man håller på länge så ser man ju Wallander och så ska du in i en annan polisuniform. Ja. Det här måste ju också vara någonting som ni tänker på. Å ena sidan vet man ju att publiken älskar en sån skådespelare som Rolf. Å andra sidan så gäller det att förnya det också. Fast jag tror inte att någon riktigt har gjort det så länge. Jag tror att faran med det var möjligtvis på den tiden vi hade såpor, att man kunde vara samma karaktär kanske 10, 12, 15 år. Nu är det dels är det oftast Wallander då, till exempel har varit filmer, så att Rolf har gjort annat saker emellan. Mm. Men jag tror att om man fastnar i tv och gör kanske 16 säsonger av något, då tror jag att den där, då tror jag kanske att det är svårt att göra någonting annat efteråt. Varuhuset, rederiet, sådär. Då kan det bli, om man är med från start till mål på dem, kanske då 13-15 år. Eller Grey's Anatomy eller vad som helst. Men just när man gör korta filmer så. Hur mycket tänker ni skådespelare när ni skriver? Liksom, ser ni framför er vem som ska göra rollen? Nej, alltså det där, inte, när man absolut börjar, då gör man inte det. Förutom om man vet att man vill ha en speciell skådespelare med. Men ganska, jag tycker ändå det är ganska skönt att man har kommit in en bit i det, att man har lite idéer om vem som ska spela. Och då bara för att det blir lättare att liksom ge färg på det när man skriver. Och det är inte så att man börjar skriva för den personen, men det är kanske bara en tillgång. Alltså Sebastian Bergman var ju faktiskt skriven för Rolf. Så att där var det ju ett sånt exempel, men det var lite, så brukar man inte jobba. Ofta så brukar man ju börja med idén. Och sen så ska man gå till någon producent som ska gilla den och betala. Och sen kommer man in liksom i förproduktion och där kommer skådespelaren. Ska vi titta på dig som Sebastian Bergman då? Ja. Så vi gör det. Ja. Som livet. Jag vill börja jobba igen. Och den direkta dödsorsaken är en så kallad andningsdepression. Och hur har du med kvinnorna? Det är färre. Någon arrangerar kropparna efteråt. Det fanns en fjärde person på platsen. Känslan när de dör. Vad är det?
kriminalpsykolog som är sexmissbrukare, kan man sammanfatta det så? Så kan man nog sammanfatta det. Ja. Det är en speciell karaktär, verkligen. Verkligen en speciell karaktär. Otroligt rolig att spela. För att ja, han hade ju väldigt mycket mörka sidor och gick över många gränser. Det blir lite intressant varför du så snabbt kom att tänka på Rolf. Ja, det var ganska... Alltså, sanningen var ju rätt praktiskt. Vi hade ju gjort Wallander och vi gjorde baserat på böckerna tillsammans med SVT och ZDF för Tyskland. Och sen var ju böckerna slut och då tänkte jag så här, fan Rolf är ju fantastisk. Och så hade jag en idé där, kan inte vi göra en ny karaktär? Och så tar vi Wallander, fast vi bygger en helt ny karaktär. Och då kom den här, vi skulle liksom ge honom mer tjejer än i en Wallander och vi skulle liksom verkligen utforska den mörka sidan. Mm. För Wallander är ändå ganska, han är ju renare. Just det. Ja, men just att skapa en karaktär, jag minns vad vi pratade om, skapa en karaktär som man också kan, som går på gränsen att man tycker illa om. Hur gör man det då? För man måste hitta det i sig själv, det där mörkret också. Ja, bland annat sexmissbrukare är väl en bra ingång i det. Liksom, och väldigt rätt fram och så. Spännande hur ett sånt där samarbete växer fram. För det är klart att i ditt fall, då får ju du utlopp för det där som du är, den där tryckkokaren som du har också. Absolut. Tack så mycket för att du var här. Och ikväll som sagt så är det ju dags för de nya jägarna. Man fick inte ur dig så mycket, men det är det som är meningen. Det är det som är meningen. C-more är det alltså ikväll. Och